Nu är vi ute och åker kolonn. Jag åker efter Gunilla som har ett lugnt och fint tempo som gör att vi bakom lätt kan falla in i hennes tempo. Hon väljer väg åt oss så att vi inte åker in i sprickor, svag is eller annat som kan hända. Så vi försöker hålla hennes takt. Vi bakom, kommer vi för nära så håller vi bara en liten hand på henne så håller vi rätt avstånd. Och hon får en liten skjuts. Alltså man kan ju tro att hon inte får hjälp av dem bakom. Men det, även om jag inte håller min hand här så är jag också med och tar hennes luft. Så där, nu visade ju hon ett tecken till mig som jag sen visade bakåt åt vilket håll hon skulle svänga, att det var något skit i vägen där. Alltså kan man få gruppen att åka så här i en motvind, då är man bra mycket snabbare än om man skulle åka själv. Så, nu tycker jag Gunilla kan byta. Ja, hon byter till höger. Då ligger jag först. Och när man byter, då utvikar man tydligt av åt ett håll som man markerar. När man sen byter och byter av åt sitt håll så kan man antingen att den som är bakom fyller på eller så kan man ta den som är sist och åker upp i fattgruppen och sen lägger sig först. Vi prövar det senare och ska vi se om vi kan få upp Gunilla på toppen igen och så åker jag längst bak. Och markera tydligt nu då att nu svänger jag till vänster. Så Gunilla, då kan du åka upp igen längst först. Ja, lägg det först nu. Ja. Så, här är det lite lurigt när man kommer bakifrån. Att när man har fart och åker om gruppen. Att då komma in i gruppens tempo. Så att inte hela gruppen måste accelerera. Då är det lätt att det blir lite dragspel över hela. Och här bak ligger jag ju skönt. I en vindbubbla. Men jag vill liksom bara peta lite med skridskorna så här. Håller jag samma fart. Nu är det skönt med 1,90 framför henne.